Hej och välkomna. Idag har vi Farmivas VD Kristina Östberg Lloyd med oss i studion. Välkommen hit Kristina. Tack så mycket Kajsa, jättekul att vara här. Ni är ju relativt nya på börsen, så kan inte du ge oss en liten hisspitch? Vad gör ni? Farmiva är ett femtechbolag som fokuserar på vaginal hälsa. Och vi baserar våra produkter på en innovation som heter Venerol, som är en mousse-teknologi som är patenterad. Och vi adresserar först och främst den globalt mest vanliga underlivsinfektionen som heter bakteriell vaginos. Just det. Och där vi har tagit fram en antibiotikafri behandling som har lika bra effekt som antibiotika med snabbare symptomlindring och där man slipper komplikationer som antibiotika ger upphov till. Och dessutom är den receptfri. Så vi adresserar en stor marknad och fokuserar på att kvinnor ska helt enkelt få ett friskt underliv. Spännande. Och idag kom ni med positiva nyheter. Vi fick se positiva resultat från er användarstudie. Mm. Kan du berätta mer om det här? Jag är ganska exalterad kan jag säga. Jag försöker lugna mig. Det är jättekul. Det är ju så här att Farmiva utvecklade Vanivia för ganska länge sedan egentligen. Och man gick från en till tre dos för att se att man såg att tre dos var betydligt bättre än en dos. Mm. Och sen utvecklade man då en sju dos baserat på det med god stöttning för professionen som menar på att sju doser ska ni ha, absolut inte en dos. Så man utvecklade den och den sju dosen är nu färdig och den är faktiskt i dagarna dessutom för första kommersiella batch är klar och står på hyllorna så många steg har blivit tagna. Mm. Men det är så här att vi har aldrig provat den på kvinnor, den, okay. Just sju dosen, okay. Bara tre doser som vi redan har då, den är redan CE-märkt och godkänner allting, mm. Så det är redan klart. Så att vi gjorde en så kallad post-market clinical follow-up-studie i form av en användarstudie där 76 patienter inkluderades. Och det var oerhört spännande och framförallt vad ville vi se, vad tycker kvinnorna om behandlingen? Kan de förstå instruktioner? Kan de förstå vad vi vill ha? Vi gjorde en instruktionsfilm, så mycket det. Men vi tittade även på, och det var faktiskt first endpoint, hur snabbt de faktiskt nådde symptomlindring. Okay. Och det var ju en oerhört rolig, inte överraskning kanske får vi tro på det hela, men en så positiv signal att det var en signifikant minskning av symptom redan efter 12 timmar. Oj. Och det är väldigt tidigt. Mm. Det finns faktiskt ingenting som har så snabbt. Nej. Så, och dessutom så visade det sig då att kvinnorna tyckte om och föredrog behandlingen i stort. Det var väldigt höga tal där. Så att, vi är väldigt glada för det. Så vi har kommit ut med ett PM idag. Det förstår jag. Så då de här 7-dagars dosen var då bättre än den initiala 3-dagars? Ja, men det är en bra fråga. För det var inte riktigt det vi jämförde. Utan det visste vi förvisso att den skulle vara minst lika bra. Mm. Utan vi har tittat mer på hur den uppfattades av kvinnor. Och så kan de fungera och användarvänligheten bra. Men då kunde vi också statistiskt sett se att de hade en symptomlindring både med lukt och med mängden flytningar inom 12 timmar, vilket var fantastiskt roligt. Ja, och i förra veckan så släppte ni er andra kvartalsrapport. Det verkar som att ni har haft ett väldigt högt tempo i bolaget den senaste tiden. Vilka var de viktigaste händelserna tycker du? Men jag nämnde innan att vi har lyckats få vår första kommersiella produktion på plats. Det är ett fantastiskt, det var en milestone som heter duga. För det finns ju alltid risker med det. Så nu kan vi pusta ut på den och den står klar på hyllan. Vi har också byggt upp organisationen. Så vi har mycket professionell team under den här tiden. Vi har utvecklat en varumärkesplattform. Som självklart, den är inte ute på marknaden än för den kommer när vi ska lansera. Men en stark varumärkesplattform där vi har fått mycket hög kompetens support in i det. Vi har förberett marknadsmaterial överhuvudtaget och användarstudien också klar. Och sen dessutom så har vi fått vårt första apoteksavtal. Ja, det läste jag om. Ja. Vad innebär det här? Det är Apoteket AB och det är ju alla apoteken är viktiga, men det är en fantastisk kvalitetsstämpel. Och det var ingen walk in the park precis, utan det var verkligen en roligt att vi fick gå igenom alla dessa stegen och nu har vi ett avtal med dem. Så vi kommer att börja på deras e-handel, vilket vi vill också för att detta är en behandling som lämpar sig väldigt bra för e-handel, för e-commerce. Så man kommer
kommer kunna klicka hem den produkten på deras... Och det som jag också vill säga här, att, för det är ju jätteroligt, men bara för att gå tillbaka till varumärkesplattformen, där har ju också användarstudien fyllt ett väldigt viktigt syfte, att vi förstår vad tycker kvinnor och så vidare, för att det är ju här i Sverige, när vi lanserar först i Sverige, som vi kommer förstå hur ska vi verkligen gå ut med den här på marknaden. Mm. För det här är ju en direkt till kund, alltså konsumentprodukt, ja, på det här sättet. Är ingen produkt som man behöver träffa läkare först. Och nej, få... den är receptfri, men det är ett klassat som medical device och den är godkänd och allting, säger man att klass 2A. Mm. Men det är just att det är kunderna till syvende och sist. Samtidigt som vi har gjort detta då, som sist på den här punkten, vad vi har gjort, det är ju det att vi har också ytterligare bra kontakt med professionen. Hela det här gänget som har då ingått i vår användarstudie med en principal investigator från Stockholm, To Heal. Ytterligare 6 kliniker, så totalt 7 kliniker med läkare, barnmorskor och gynekologer. Fantastiskt bra att få jobba med dem under den här tiden. Samtidigt som vi bygger upp ytterligare kontakt och skapar nu förutsättningar för ett advisory board. Mm. Och det roliga är att barnmorskor säger det att, så den feedbacken vi får är ju att barnmorska menar att det här är ju någonting man har längtat efter. Att kunna som barnmorska rekommendera det och inte behöver ha ett recept för att patienten ska kunna få hjälp. Mm. Så att det är också den biten vi har gjort sedan förra kvartalsrapporten. Det är mycket helt enkelt. Ja. Men du nämnde ju nu att ni ska lansera på den svenska marknaden. Har ni även planer på att expandera internationellt? Absolut. Och det har vi kommunicerat hela tiden. Där ligger vi också i fas. Men ändå, jag vill ändå säga att vi fokuserar på den svenska lanseringen, för det är där här och nu vi ska lära oss. En sak i taget. Ja, och den svenska, ja, det sker ju hela tiden parallellt. Ja. Och så jag kan säga att den svenska lanseringen kommer att ge oss en väldigt bra plattform att gå vidare med sen. Och det är därför det är Sverige så viktigt. Kanske då inte primärt ur det perspektivet. Europa övrigt, där vet vi redan. Vi har naturligtvis parter som man kommunicerar redan, för man måste förbereda. Och vi förbereder också det regulatoriska. Allt det liksom är ju klart. Mm. Och sen har vi då som strategi att vi måste ha en market fit approach. För att i vissa länder så är den digitala handeln, e-commerce, väldigt långt kommen. Mm. Medan i andra länder det är mer konservativt. Man går till apoteket, man får då råd av sin doktor. Så bara det marknadsundersökningen. Sökningsarbetet är ju en väldigt viktig del för att kunna förstå hur lyckats vi ska göra. På andra marknader. Ja, så det måste skräddarsys, skulle jag vilja säga. Mm. Men hur har ni påverkats av corona då? Vi befinner oss, men vi ser väl liksom ljuset i slutet av tunneln. Mm. Men jag tänker att det är många bolag som har påverkats negativt. Mm. Har ni sett det hos er? Alltså egentligen har vi varit väldigt förskonade. Som jag sa än en gång, produktionen, allt det har funkat. Och vi har kunnat driva studien, använda studien trots corona, funkat jättebra. Och vi har också kunnat fortsätta med kontakter. Och sen är det naturligtvis ju digitala medier väldigt viktiga när man ska liksom hålla teamsmöte och så. Men det är inte, det får jag nog säga att förvånas åt lite. Där vi har påverkats, det är med vår studie i Skottland. Som då ska ytterligare bekräfta effekten av 7-dosen. Okay. Så den tittar bara på den här skillnaden mellan 3 doser och 7 doser? Ja, den tittar faktiskt på 7-dos. Ja, versus placebo. Okay. Så det kommer bli väldigt viktig naturligtvis. Den är viktig för längre fram och vår utveckling av vår portfölj. Den är dock inte, har ingen impact alls på nuvarande lansering. Vi är redan klara. Vi har vårt godkännande och den här användarstudien är då som kallas post-marketing clinical follow-up study. Så vi det är check på allt det. Men den vill vi naturligtvis driva vidare. Och den är vi igång med. Mm. Lättnaderna i Skottland har kommit i 2 steg och den 9 augusti så släppte de den sista lockdown. Så att vi ser att vi har bra förhoppningar om det. Att vi ska kunna under Q1 avsluta den och förhoppningsvis då ska resultat kunna vara tillgängliga i halvårsskiftet nästa år. Så att det är en liten försening, men vi ger absolut inte upp, tvärtom. Taggade. Ja. Men så planen är ju att lansera Venivia här nu under början på 2022. Är det där som fokus ligger? Man kan säga så här, vi har avtalet med apoteket. Och det är väl mer där vi pratar om nu, att vi kan tidigare lägga eller hur vi kan. Så vi jobbar ju för att absolut senast hålla den datumen. Men jag har ju sagt också tidigare att vi ligger före vår tidsplan. Så att vi jobbar hårt på den. Men vi håller det där ungefär. Kul, då avslutar vi där. Positiva nyheter helt enkelt. Jättekul. Tack så mycket Kristina för att du kom hit idag. Tack Kajsa för att du kom hit.